Vi kör igång! Idag ska vi gå vidare, va? Ni ska också få bedöma era prov. Men jag tänkte få ta en liten introduktion här först på nästa område. Två kapitel ska vi gå igenom innan nästa prov. Det ena heter stråloptik. Och det andra heter helt enkelt ljus. Och man kan fråga sig, vad är det för skillnad på stråloptik och ljusoptik? Det handlar ju just om hur ljus beter sig och hur vi kan förutsäga saker och ting om ljuset. Men stråloptik, när vi pratar om det, då pratar vi om optik där vi utgår från att ljuset är en vågrörelse. Nu har vi pratat om vågrörelser. Och ljuset är en speciell typ av vågrörelse som har en speciell utbredningshastighet. Ljusets hastighet är ungefär 300 miljoner meter per sekund. Och det är ju inte bara ljusets hastighet, utan det finns andra saker som färdas med ljusets hastighet. Eller framförallt så är det ju så att det är den övre hastighetsbegränsningen för hur någonting kan röra sig med ljusets hastighet. När vi pratar om ljus, då menar vi det ljus vi kan uppfatta med ögonen. Men det finns andra vågrörelser. Vi pratar ibland om infrarött ljus och ultraviolett ljus. Det kan vi inte se. Men utanför de här så finns det också radiovågor och mikrovågor och så vidare. Som också färdas med ljusets hastighet. Och det är egentligen då hastigheten för det vi kallar elektromagnetiska vågor. Och det är fotonerna som rör sig med den här hastigheten. Och i och med att det är fotonerna som rör sig med den här hastigheten, så är det också hastighetsbegränsningen för hur fort vi kan påverka saker runt omkring oss. Eftersom det oftast är den elektromagnetiska kraften som vi håller på att knuffa med. Och det är fotoner som förmedlar den här elektromagnetiska kraften. Så är det också, man ska säga, kausalitetens hastighet. Hur snabbt kan vi få orsak och verkanssamband att fungera. Och när vi har tittat på vågor då har vi tittat på till exempel sådana här planparallella vågor som utbreder sig åt något håll. Vi har ritat sådana här vågfronter. Och vi vet då att vi har en gemensam hastighet för alla de här vågfronterna om de utbreder sig i samma medium. Men när vi börjar prata om stråloptik då tänker vi oss att vi struntar i att rita alla vågfronter. Och så ritar vi egentligen bara riktningen på ljuset, som en stråle. Och den här strålen är ju då vinkelrät mot vågfronterna. Och då finns det egentligen, som vi pratade om i vågrörelseläran, i tvådimensionella fall, två typer utav, vågkällorna. Vi skilde på den punktformiga vågkällan där vågorna utbredde sig med koncentriska cirklar. Vågfronterna var cirkelformade. Men där vi i så fall skulle rita strålarna från en sån som radiella linjer. Liknar någon sorts elektriskt fält och de fortsätter utåt. Så det vi menar med ljusstrålar då är egentligen utbredningsriktningar hos våra vågfronter. Och en punktformig ljuskälla, en glödlampa, en liten glödlampa, kan man ju approximera med en punktformig vågkälla, även om den har en liten utbredning i sin lilla glödtråd. Solen kan vi också betrakta som en punktformig vågkälla i och med att vi är så långt bort ifrån den. Det som är speciellt med solen då, det är att vi är så pass långt bort från den att det ljus som träffar oss är i stort sett parallellt. Om vi är här borta på jorden och träffas av strålar från solen, så kommer alla strålar som träffar jorden att ha en väldigt liten skillnad i vinkel, så att när de väl träffar oss så har de blivit i stort sett parallella. Så även om vi inte har
en linjär vågkälla i solen, så kommer vi att kunna betrakta ljuset från solen som parallellt. Så ett par begrepp då. Vi kallar den här typen av strålar för divergenta strålknippen. Och den här typen kallar vi för parallella strålknippen. Och sen finns det en tredje variant också. Och den kommer vi återkomma till lite grann. När vi har pratat lite mer om linser. För om jag lyser på en lins med parallellt ljus, så finns det olika typer av linser, men vissa linser kallar vi för samlingslinser eller konvexa linser. Har ni sett den här bilden förut? Vad händer när parallellt ljus träffar en sån här lins? Ja, då samlas de ihop i linsens brännpunkt, kallar vi det. Brännglas använder man för att tända eld när man har parallellt ljus från solen som samlas i en enda punkt. Och den här typen av strålknippen kallar vi för konvergenta. Strålknippe. Som samlas i en punkt. Vad händer när de har passerat den punkten? Ja, då delas de upp igen. Så det som var ett konvergent strålknippe blir genast ett divergent strålknippe. Och man skulle också kunna tänka sig att man placerar en lins på den här sidan. Om den linsen har rätt brännvidd, så kan man samla ihop det här divergenta strålknippet så att det blir parallellt igen. Och det här ska vi kika på. Hur det fungerar och varför det fungerar som det gör. Varför gör man sådär då? Varför? Har man användning för att göra just sådär? Nej, inte så ofta. Man kan göra det. Det känns så. Men jag vill visa de här olika typen av strålknippen. Det är de tre som finns. Om den är konkav. Om den är konkav, ja precis. Då vill jag sätta en konkav lins här. Den kallar vi också för en spridningslins. Då kommer vi att sprida ljuset. Så vi får ett divergent knippe av det här parallella. Och sen beror det på hur pass divergent är det. Eller hur pass konvergent eller divergent är det när det träffar linsen. Kan man samla ihop dem till ett parallellt, eller kan man sprida ut det så att det blir divergent. Om jag skulle placera den här i ett konvergent strålknippe, då skulle den kanske inte klara av att sprida ut det så det blev divergent, men möjligen att det blev parallellt eller åtminstone lite mindre konvergent. Men det här, linser kommer vi prata mer om sen. För att förstå linser så behöver vi nämligen veta lite mer om hur enskilda ljusstrålar beter sig. Och då finns det två lagar som vi ska gå igenom idag. Den ena är ganska simpel, vill jag säga. För alla som har spelat biljard är den extremt begriplig. Och den kallar vi för reflektionslagen. Jag illustrerar det här också med hjälp av mina lasrar som inte brukar synas så bra. Men vi kan väl dra ner. Så syns det, va? Och så tar vi och... Bara en bit. Ja, precis. De är lite... Nu blev det jättemärkt. Ja, nu ser jag ingenting. Nu får jag tända så jag hittar mina... De ska ha magneter, ja. Det är en som fattas naturligtvis.
Undrar om den är kvar där. Ja, ingen som kan blockera. Du kan blockera. Ja, men den där. Så. En stråle. Och så ska vi se om jag kan hitta en spegel också. Nu har vi isolerat en ljusstråle. Den här ljusstrålen är ju egentligen inte en perfekt ljusstråle, men en god illustration utav den. Och det jag vill göra nu är att se vad som händer när den här ljusstrålen träffar en spegel. Så jag har en platt liten spegel här som reflekterar ljuset. Och det ni ser är att jag kan vinkla det reflekterade ljuset på olika sätt genom att vinkla min spegel. Och jag tror att vi behöver lite mer ljus för att se. Det man kan mäta här, det är att någonting som vi kallar infallsvinkel och reflektionsvinkel. Kan man dra upp lite grann längst bak? Om jag låter ljuset falla in här med... Så ska vi se, där har vi... Nej, hur går den här? Den är så konstigt graderad. Nu. Med 0 grader. Och så vrider jag min gradskiva här. Då ska vi se om jag kan vrida den 10 grader. Då kan jag läsa av här att det reflekterade ljuset bildar en 20 graders vinkel med det infallande ljuset. Och skulle jag öka vinkeln till 20 grader för det infallande ljuset, så har jag samtidigt ökat vinkeln för det reflekterade ljuset till 40 grader. Så ja, den totala vinkeln mellan ljusstrålarna är alltid dubbelt så stor som vinkeln för det infallande ljuset. Vi ska se här nu. Om ljusstrålen träffar spegeln nu då, med en vinkel. Som är mätt ifrån normalen till punkten när den träffar. Så kallar vi den här vinkeln för infallsvinkel, I. Och så kallar vi vinkeln för det reflekterade ljuset för reflektionsvinkel, R. Så finns det ett enkelt samband mellan de där två vinklarna. Vad tror ni att det sambandet är? Ekvivalenta, ja. De är åtminstone lika stora. Reflektionsvinkeln är alltid lika stor som infallsvinkeln om vi mäter vinklarna på det här sättet. Och ni märker nu, vi mäter alltså vinkeln från normalen. Tidigare så mätte vi vinkeln mellan vågfronten och gränsytan. Kommer ni ihåg det? När vi hade snett infallande vågor. På det här viset så mätte vi infallsvinkeln här nere. Varför mäter vi infallsvinkeln så där nu? Ja, det där är faktiskt samma vinkel som om vi skulle rita strålen här, som gör vinkelrät mot vågfronten. Den vinkeln är samma som den vinkeln. De två är lika stora. I och med att även normalen är vinkelrät mot gränsytan. Så det är inte olika vinklar vi mäter, men vi mäter dem på olika ställen.
Det är ingen skillnad. Och det här är ett beteende då hos ljuset. När den träffar en plan yta så reflekteras den precis som en biljardboll när den träffar en ball. Så på det viset så är det ingen skillnad att betrakta ljuset som en partikel som träffar ytan här där den studsar eller att betrakta den som en våg. Den där lagen kallar vi för reflektionslagen. Och reflektionslagen. Inte så rysligt svår att förstå. Den kan dock hjälpa oss att förstå vad som händer när vi har att göra med såna här perfekta speglar. Jag har en hel spegel här. Och så tänker jag mig att jag har en lampa här uppe som lyser mot spegeln. Så är det här då en divergent strålkälla. Skickar ut ljus åt alla möjliga håll. Men om jag ställer mig här med mitt jättestora öga och tittar på spegeln så kommer jag inte uppfatta att den här lampan befinner sig där uppe. Utan jag kommer uppfatta att lampan befinner sig på andra sidan spegeln. Och vad beror det här på då? Jo, ljusstrålarna från lampan här kommer ju att träffa mitt öga. Vissa kommer ju åka direkt mot ögat, men de ser jag inte. För de kommer inte att träffa min näthinna här. Utan de ljusstrålar som kan träffa mitt öga, de har ju reflekterats i spegeln. Och det jag kommer att uppfatta, det är alltså en lampa som vi kallar för avbilden här. Nu ska vi se. 1, 2, 3. Ja, där någonstans. Här ser jag en bild. Och hur kommer det sig då? Ja, om jag nu skulle rita ljusstrålarna från bilden till mitt öga. Sådär. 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 Den här delen, det är ju inte verkliga ljusstrålar. Utan det här är ljusstrålar som mitt öga uppfattar kommer från den där punkten. Men varifrån kommer de egentligen? Och de kommer ju från den här. På det där viset. Och det har alltså att göra med den här regelbundna reflektionen. Att infallsvinkel och reflektionsvinkel hela tiden är lika stora för var och en av de här strålarna. Som innebär att vi kan se bilden då på andra sidan spegeln. Och var någonstans hamnar bilden? Ja, den hamnar ju i punkten här där det här divergenta strålknippet ser ut att komma ifrån. Men om vi ska jämföra det, var hamnar bilden jämfört med var själva föremålet finns? Föremålet är punkten A och bilden är punkten B. Hur kan jag hitta punkten B om jag vet var jag har punkten A i förhållande till spegeln? Det jag kan göra det att titta på en normal från spegeln genom punkten A. Den normalen kommer också gå genom bildpunkten. Och hur långt från spegeln kommer B att ligga? Och den kommer att ligga på samma avstånd som avståndet som föremålet ligger från spegeln. Okej. Ja, men om B då var så här längre ner, då har spegeln bara så här vinklar. Ja, om spegeln är befinner sig i det här läget i förhållande till A och ögat, då kommer ögat uppfatta föremålet här. Och det är egentligen oavsett var någonstans ögat står och tittar. Ögat kommer att träffas av ljusstrålar som ser ut att komma från den här punkten.
oavsett var den tittar, när föremålet befinner sig på det där stället i förhållande till spegeln. Skulle jag vinkla spegeln, ja, då skulle bilden förflyttas. Skulle jag ha föremålet här och spegeln där, ja, då skulle jag få rita en ny normal då, genom föremålet och spegeln. En normal till spegeln genom föremålet. Och bildpunkten B här då, skulle hamna på den normalen på samma avstånd från spegeln som A är. Är det okej? Kan se. Vi har en spegel här. Så står det någon här och tittar. Och vi har lite olika människor utplacerade. B har vi där. C har vi där. Och D har vi här. Vilka personer kommer person A att se i den här spegeln? Ja, det är en bra fråga. Ljuset kommer väl från någon lampa i taket. Sen kommer det ljuset i sin tur att reflekteras från de här personerna. Och sen i spegeln. Och sen kan de träffa spegeln och sen i ögat. Och när vi gör den här analysen, då tänker vi oss att var och en av de här personerna är varsin punktform i ljuskällan. Så kan vi betrakta dem. Vi kallar det för diffus reflektion. Att när ljuset från en lampa träffar ett föremål som inte är en perfekt spegel, ja, då sprider den ljus i alla möjliga riktningar på grund av oregelbundenheter då i ytan som ljuset träffar. Så vi kan alltså betrakta de här som punktformiga ljuskällor när vi ska fundera på vilken av dem som person A ser i spegeln. Va? Ja, det är en annan fråga man kan ställa. Men vilka tror ni? Ser han sig själv? Om man tittar på spegeln. Ja, han börjar titta på spegeln. Om man ska se personerna i spegeln, då bör han vända sitt öga mot spegeln. Men blundar han? Och då ser han ingen. Då har vi svaret. Tror ni han ser sig själv? Ja. Varför då? Ja, det är ljus som han skickar ut. Som följd av att han har belysts av en lampa. Träffar spegeln med vilken vinkel? Kanske beroende på vinkel att spegeln. För hur var det? Med 0 grader. 0 grader? Vi mätte infallsvinkeln inte mot spegelytan utan mot normalen till spegelytan. Där är infallsvinkeln. Och reflektionsvinkeln på samma vis. Så det där ljuset träffar spegeln med infallsvinkeln 0 grader och måste alltså reflekteras med en reflektionsvinkel som är 0 grader. Den kommer alltså att träffa hans öga. Hur är det med person B? Ja. Det som gäller är ju att det måste finnas en ljusstråle från person B som kan studsa i spegeln och träffa person A. Och nu kommer väl den här punkten att hamna lite till vänster. Va? Om jag ritar någonting sånt där. Finns det någon punkt på spegeln där jag kan rita en normal? Han är inte så bra. Måste nå lite längre till höger. Det här är svårt att göra på fri hand. Så jag gör det. Om den där vinkeln är lika stor som den vinkeln. Då måste han synas.
Finns det någon väg från C till A via spegeln? Alltså spegeln är den kort. Ja, spegeln börjar och slutar. Det kan väl gå, men nöden efter. Om ljuset från C träffar precis i kanten på spegeln. Vad har vi för infallsvinkel då? Den vinkeln måste bli lika stor som den vinkeln. Och med lite god vilja så kan man tänka sig att ljuset träffar hans öga där. Men person D tror jag blir svår. För den, ja, den blir nog rätt. Det är för snäll. Ja. Ja, ni ser. Den där missar ju. Glasklart. Och de ljusstrålar som går ännu längre bort, de kommer att träffa ännu längre bort. Så bilden av B passerar A. Och det man kan tänka sig, det är ju att placera ut de här personerna som spegelbilder istället, ovanför. Och se om jag sätter upp person B här uppe då. Där har vi spegelbilden av B. Kommer den ljusstrålen att träffa A? Ja, den behöver ju bara gå passera rakt igenom. Det där är spegelbilden av deras strålgångar. Så alla personer som är utanför, ska vi se. Alla som är utanför de här, nej. Den ska vi ha hittat. Den ska vi ha hittat. Alla spegelbilder som är utanför de här blå linjerna kommer ju inte att kunna synas för person A. Och jag tror att person D hamnar utanför. Alltså jag tror att man ser det också. Ser jag gränsfall. Ja, jag skulle ha mätt. Mätt och placerat ut dem innan ni kommer. Det här var bara teoretiskt, vi förstår det här. Förstår ni principen? Det här är tillämpningar av reflektionslag. Den är inte jättespännande. Utan det jag vill att vi tittar på nu, det är någonting annat. Som handlar om att när ljuset träffar ett optiskt medium så händer det någonting. Den här konstanta ljushastigheten som vi har pratat om, den gäller bara när ljuset färdas genom vakuum. Så fort ljuset kommer in i ett optiskt medium, även om det är luft eller vatten eller glas, så bromsas det in. Och det har vi pratat om i vågrörelseläran, att när ljuset bromsas in, eller när vågor bromsas in, då ändrar de också riktning. Kommer ni ihåg brytningslag? Det här gäller alltså också för ljus. Nu passerar det här ljuset genom en glasbit. Och när jag vrider glasbiten i förhållande till det infallande ljuset, så ser ni att ljuset ändrar riktning. Det säger att ljuset bryts. Ni ser också att det händer någonting annat. Vad är det där för någonting? Ja, precis. Vi får också en reflektion. All energi kommer genom glaset. Nej, precis. Precis som när vi pratar om andra vågrörelser. När en våg träffar ett nytt medium så kommer en del av vågen att transmitteras in i det nya mediet. Och en del av vågen kommer att reflekteras och åka tillbaka i det gamla mediet. Och det reflekterade ljuset följer ju
reflektionslagen, men det brutna ljuset följer brytningslagen. Ja, det där är ju ett tätare medium. Ljuset kommer från ett tunnare medium, luften, till ett tätare medium, glaset. Mm. Men samma sak sker om det passerar från ett tätare till ett tunnare. Du kan se det. När ljuset, om jag låter ljuset först komma in i den här halvcirkeln, så länge jag har allting vinkelrätt mot varandra så ser vi ingen skillnad i färdväg för ljuset. Va? Men när jag börjar vrida den här så ser vi att nu bryts ju även ljuset som kommer ut i luften. Och vi har en del som reflekteras också. Skillnaden är att hur fort ljuset bryts och åt vilket håll ljuset bryts. Vi ska prata om det när vi kan printa liksom. Så vi gör det. Så tar vi den här. Och minns ni brytningslagen från vågrörelseläran? Hur formulerade vi den? Förhållandet mellan... Nej. Då repeterar vi hela den. För där hade vi ju... Vågor träffar en... kant och ändrar riktning. Ja, inte riktigt. Vi har olika hastigheter. I vilket medium färdas den fortast? Kan vi se det på den här bilden? Var går hastigheten var är hastigheten störst? Är den störst för de här vågorna eller för de vågorna? Det har med vinkeln att göra. Den är väl störst där uppe? Nej. Vilken av de här har störst våglängd? Ja. Våglängden här, lambda 1. Och våglängden här, lambda 2. Det är tydligt att den är större. Och varför är den större? Jo, därför att hastigheten är större. Frekvensen är gemensam för de här. Och sen mätte vi vinklar. Här var infallsvinkel och här är brytningsvinkel. Och då kunde vi härleda med hjälp av en rätvinklig triangel att förhållandet mellan, inte vinklarna bara, utan sinusvärdena för vinklarna. Det är samma som våglängden. Är samma som förhållandet mellan våglängderna. Eller förhållandet mellan utbredningshastigheten. Och det är ingen skillnad då när vi pratar om ljus. Skillnaden är att vi ritar bilden lite annorlunda. Vi ritar den med hjälp av strålar. Och i förhållande till en normal. Oj. Där är normalen. Om ljuset kommer in där så kommer en del av ljuset att reflekteras. Och en del av ljuset att brytas. Alltså ändra riktning. Om det där hade varit den normala vägen så kommer ljuset att ta en annan väg. Så infallsvinkeln, reflektionsvinkeln och brytningsvinkeln har vi med i den här bilden. Kalle, pratar vi om ungefär hur mycket som bryts? Eller så här, hur mycket som reflekteras? Nej, det gjorde vi inte. Är det så? Ja, det är lite komplicerat. För det beror också av hur stor vinkeln är. Mm. Är det svårare om den är
jättelite, eller? Är det alltså, men ja. Ja, det bör väl vara mer som... Nej, jag vet faktiskt. Vad är det? Vet du? Ja, men om vinkeln är väldigt här, skarp, då lär väl det mesta reflekteras och inte gå in i det nya mediet. Vad menar du med skarp? Om infallsvinkeln är stor eller liten? Liten. Om infallsvinkeln är liten, ja, då är det mer som reflekteras än som transmitteras då, tänker du? Ja, snarare är det mer... Alltså nu tänkte jag ju fel, men om den är stor, ja. Men jag tänkte att det var, alltså inte med det normala. Om du har en stor infallsvinkel, så tänker du att mer reflekteras än transmitteras. Ja. Det tycker jag låter rimligt. Det var det jag tänkte. Jag vet inte. Men vid en viss vinkel så reflekteras allt ljus. Så ja, den precis. Om vi går, det beroende på om vi går från tunnare eller tätare medium också. Ja, det beror på vilken brytningsindex. Ja, precis. Så vi kommer till det. Ja, vi kan prata om fysik 3. Ja. Ja. Nej, vi ska ta upp det här. Ja. För att vi har egentligen samma brytningslag, men skriven med lite andra egenskaper. Alltså, vi pratar inte om våglängder och utbredningshastigheter. Utan det som Magnus nämnde, brytningsindex. Mm. Och olika ämnen har alltså olika brytningsindex. Och brytningsindex är egentligen omvänt proportionella mot hastigheten. Utbredningshastigheten, nu ska vi se här. Brytningsindex för ett ämne är, nu ska vi se, förhållandet mellan ljushastigheten och utbredningshastigheten i ämnet. Så ju mer ljuset bromsas in, desto större blir brytningsindex. Så ju tätare ett optiskt medium är, desto mer bromsas ljuset in och desto större brytningsindex får det här ämnet. Men om man ska räkna på det där då, eller så typ, V, är det hur, men beror det på hur snabbt ljuset far, eller? Ja, V är ju utbredningshastigheten för ljuset i det mediet. Mm. Ja. Och det är ju ett värde som man kan söka upp. Ja, man kan mäta brytningsindex och på så vis lista ut hur fort ljuset färdas i mediet. Och man mäter brytningsindexet genom att titta på strålgången genom en brytning. Men man kan ju göra tvärtom på A och B. Ja, om ljushastigheterna är kända för olika medier. Vad sa du? C0, det är den här. Det är ljushastigheten i bakgrunden. Den är konstant. Mm. Men om vi vet det, om vi definierar brytningsindex på det här viset, då kan vi ju säga att ljushastigheten i ett visst ämne är ju C0 delat med N. Då, va? Det är samma sak. Och det betyder att vi kan fortsätta den här brytningslagen. Och säga att V1 är ju C0 genom N1. Och V2 är C0 genom N2. Och den här kan vi sen förenkla till, det blir väl N2 genom N1. Så det är omvända proportionerna i brytningslagen när vi pratar om optiska medier och deras brytningsindex. Och den där tror jag vi kallar för Snells lag. När vi tittar på sinus i delat med sinus b, så får vi förhållandet då brytningsindex för det som det bryts in i och brytningsindex för det medium som det kommer ifrån. Och vi brukar skriva den som n1 gånger sinus i är lika med n2 gånger sinus b.
Så istället för att skriva det som förhållanden så skriver vi det som produkter. Och varför gör vi det? Jo, därför då samlar vi ihop n-et och i. Det är brytningsindex för den infallande. Får vi på samma sida. Och n2b är brytningsindex för det transmitterade. Så det är en liten variant av den gamla brytningslagen. Men med en ny egenskap då hos ljuset. Så det är egentligen de två lagarna och definitionen utav, vad kallar det, brytningsindex. Som är nytt nu då, reflektionslagen och brytningslagen för ljus. Precis. Och brytningslagen för ljus kommer vi att fördjupa oss i. Vi kommer att titta på skillnaden när vi passerar från ett tunnare optiskt medium till ett tätare. Eller tvärtom. Och vi får olika möjligheter till totalreflektion som det kallas då. Beroende på vilken väg vi tar. Men jag vill visa den där lagen och så tror jag att vi sparar fördjupningen till imorgon. Och att ni kan resten av lektionen räkna lite grann på reflektionslagen, avbildningar i speglar. Och framförallt bedöma era prov. Vad tror ni om det?